Jag heter Erika Frost. Och jag heter Jonas Frost. Och ni är på Open New Doors Bahnhof i Sia. Strax utanför Mjölby i Östergötland. På slätten. På slätten, ett par minuter från E4. Mm. Hur hamnar ni här? Vi hittade huset på Hemnet. Eller tågstationen, och var bara tvungna att ha den. Ja. Och vad är det för mat som ni serverar här? Ja, men allt är veganskt. Och mycket, mycket är ekologiskt och odlat här i Östergötland. Så lokalt och gött. Du jobbar nära bönderna här. Ja, precis. Ni har även väldigt mycket bakverk. Vad kan ni säga om dem? Alla våra bakverk är ju rå. Ja. Eller det kan ju vara någon ingrediens ibland som kanske inte är rå. Men i stort sett rå. Mm. Glutenfritt. Men där försöker vi också efterlikna lite vanliga bakverk och köra lite Snickers och Twix och sånt. Ja. Smaker som folk är vana vid. Mm. Ja. Vad är det roligaste med att driva restaurang? Ja. Alltså det är nice att få jobba tillsammans. Ja. Är det ju. Och sen att... Så det är fritt. Få vara kreativ. Ja, få vara kreativ. Sen är det ju fritt, även om man jobbar jämt så kan man lite bestämma. Hur den här och var. De där 4 timmarna vi gör över en gång i veckan, de kan ju bestämma. Hur mycket jobbar? Ni måste jobba hur mycket som helst. Ja, vi jobbar väl 70-80 timmar i veckan, minst. Minst, skulle jag säga. Varför tycker ni att man ska besöka Open New Doors? Men läget är, alltså det här stället är så himla vackert. Att det är ju en gammal tågstation och den har fått vara bevarad. Så mycket finns ju kvar, så här, biljettluckor och... Tåget går ju fortfarande utanför. Och sen är ju vår mat helt fantastisk. Jag skulle nog hålla maten som den högsta anledningen till varför folk ska besöka.